Detta är troligen den äldsta gravstenen på Stångby kyrkogård, där det fortfarande går att läsa texten. Där står till vänster ”Minne av rusthållaren Hans Pålsson på nummer 17, Stångby, född i Fjällige den 1 tredje 1736, död den 17 oktober 1785”. I mitten står det samt dess kära hustru Anna Spensdot född i Vallkärra den 18 11 1750, död i Stångby den 30 12 1842. Och texten till höger lyder Och hennes andre man rusthållaren Jöns Persson på nummer 17 Stångby, född av nummer 18 därstädes den 1 1760, död den 1 1796. När Hans Pålsson dog gifte änkan Anna alltså sig med Jöns Persson, och detta var det första giftet inom byn. Genom detta giftermål kom Anna Svensson att bli svägerska med sin egen dotter, Bengta Hansdotter som var gift med en bror till Jöns, nämligen Mons Persson på Stångby nummer 18. När sedan Jöns Persson dog gifte Anna Spensdotter inte om sig utan förblev änka i 46 år till sin egen död 1842, 92 år gammal. Hon hade själv drivit gården vidare till 1812 då sonen Nils Hansson tog över. Hon var också ansvarig för postväsendet i byn. En karta från 1768 visar hur byn då såg ut. Kyrkan låg på samma plats som nu, men såg inte ut på samma sätt. Även kyrkogården har förändrats. Kartan visar också att bäcken som nu går i rör genom byn var bitvis bredare än vägen genom byn. Vattnet var så fint att man kunde använda det till hushållet och det djur man hade. Gårdarna låg också väl samlade kring bäcken. Åtta gårdar och sju eller åtta hus väster om bäcken, tio gårdar och sju hus öster om. Längs bäcken har det nog alltid funnits större och mindre träd. Troligen fanns det pilträd runt gårdarna. Man behövde ju vigrar till halmtaken och ris till att elda bakugnarna med.